Nobody told me about the secret. Can you keep a secret? How I turn my life this way. I am you, you are me. In this double life, I have the power to be. I need a place for me. We are more than we are. We are everything we want to be today. So grab the key, unlock the door. Elefantprinsessan. Muffins. Prinsessan blir skickligare för varje dag. Hon har precis lärt sig att... Hör jag er viska? Curry har nyss delgivit mig nyheter om prinsessan. Ja, får man höra? Ja, det är inte mycket att berätta. Diskretion är klokt. Jag är rädd att det finns såna bland oss som man inte kan lita på. De är rädda för dina krafter. Men vad är krafter utan kunskap? Och det är kunskap om prinsessan som jag saknar. Ja, för att hon lever i den gamla världen. Och ingen kan ta sig igenom utan Anallas hjälp. Oss hjälper hon inte. Eller? Nej. Men jag tror jag har en idé. Vad hände? Du är diva. Och du är inte diva. Du ska resa med Kuru till den gamla världen och lista ut sånt jag behöver veta. Storleken på min kusins palats. Hur stor är hennes armé? Hur många tjänare har hon? Och älskar de henne eller hatar henne? Och om hennes förmågor? Ja, särskilt det. Ta reda på hur kraftfull hennes magi är. Men Anala hjälpt mig knappast. Inte ens klädd så här. Anala kommer inte vara medveten om din existens. Så, tänk på din mänskliga form. Jag kan alltså byta skepnad. Det är en gåva från mig, för stunden. Använd nu gåvan jag skänkt dig med list. Hitta prinsessan och ge mig all information jag vill ha. Men diva, låt inte din förmåga stiga dig åt huvudet. Aldrig improvisera. God morgon, prinsessan. Kuru, du måste prata med henne. Hon äter upp min frukost. Jag märker att du är tjurig idag, prinsessan. Jag är inte tjurig. Anala, vad är det med dig? Du får skärpa dig. Vill du att hela familjen ska se dig, eller? Försvinn nu. Jag byter om för skolan. Strunt i det, det fixar jag. Är det här rätt kläder? Nej, okej. Det går bättre om du övar på din magi. Stressa mig inte. Pyjamasen är kvar under. Och ingen kommer ju se den ändå. Otroligt. Kolla reporna. Ja, det här blir jag tvungen att lacka om, tror jag. Pappa, vi är lite försenade. Kan vi åka med dig? Ni har väl ben. Det är 2 kvarter.
inte rädd för att bli bestraffad? Va? Du knuffar till en prinsessa. Det blir dödsstraff. Snackar du om? Alex är ingen prinsessa. Hon är nolla. Kan du hjälpa mig? Det är min första dag här och jag liksom hittar ingenting. Den känslan är bekant. Jag heter Kuru. Vad heter du? De elever som ska repetera Romeo och Julia kan gå bort till musiksalen. Julia? Jag heter Julia. Och bara en vecka innan provet. Det är sant. Jag vet, det låter märkligt, men det var faktiskt så. Titta inte nu, men det ser ut som att Kuru har fått en ny vän. Vem är det? Jag har aldrig sett henne förut. Hon flörtar definitivt med honom. Du, vilken skönhet. Nej, hon är för blond. Du, det finns ingenting som är för blond. Vem är du? Jag är kompis till Kuru. Och du måste vara en av tjänarna. Jag är ingen tjänare. Så vad har du för uppgift här? Lida konstant och stå upp med min helbänga syrra Alex. Det är så litet. Jag vet. Jag skäms faktiskt för att bo här. Åh, hej. Jag heter Anita. Jag heter Julia. Jag tänkte träffa Kuru. Åh, roligt. Kuru har inte haft särskilt många vänner sedan han kom till vår familj. Nej, jag förstår. Zoe, titta på ditt rum. Jag bad dig städa upp här. Jag gör audition för huvudrollen ikväll. Kompisarna kommer när som helst. Jag trodde det var Alex tur idag. Alex, måste hon städa? Ja, här måste alla hjälpa till att städa. Mina muffins. Jo, blir inte elefanten uttråkad där ute? Elefanten? Vilken elefant? Ah, såklart. Allt är hemligt. Hemligt? Ja, du menar muffinsreceptet? Nej. Det är ingen hemlighet. Jag har massor med choklad i. Julia, vad gör du här? Jag tänkte du skulle kunna hjälpa mig med läxorna. Ja, självklart. Men det är så fint väder idag. Men ni kan ju plugga ut i trädgården. Ni kan ta den här vägen. Åh, stopp! Var är ni på väg? Ja, ut. Plugga. I trädgården? Mamma! Kan inte du hjälpa mig med kläderna nu? Ursäkta. Vi har inte hälsat på den. Jag heter Julia. Alex, hej. Kuru, kom. Galen. Mamma höll precis på att gå ut med en främling i trädgården. Anala håller sig osynlig. Hon har varit fullkomligt oberäklig hela dagen. Minns du inte morse? Ja, då får jag plugga inomhus. Bra! Men skrik inte. Jag skriker inte. Okej.
Vi tar och pluggar inomhus. Ja? Vad vill du börja med? Väl du. Det är mycket att lära sig. Och mycket att vinna på det. Jag tänkte vi kunde börja med andra gradsekvationer. Det finns några polynoma uttryck där man tar kvadraten ur variabeln. Det är faktiskt riktigt spännande. Anala! Du åt upp Zoe's muffins. Jag har en gäst. Jag vill inte vara ohövlig. Jag är ledsen att jag stör mig till er pluggande, Julia. Kuru, det är bråttom. Hon kommer och försvinner. Prinsessan, det gör hon hela tiden. Nej, det är som att hon inte kan kontrollera det. Hon växlar hela tiden, synlig och osynlig. Jag tror hon är sjuk. Hon har typ 3000 muffins. Och nu... Vilken smak? Jag vet inte, choklad? Det här är inte bra. Elefanter är allergiska mot kakao. Det gör de... Anala! Anala, är du här? Anala! Kuru, där är hon! Anala, stanna! Vilka är ni? Zoes kompisar. Var är Zoe? Det här är knäckande. Värre än så. Va? Vad är det för fel med henne? Anala är väldigt stor, men också väldigt känslig. Jag fattar det. Hon är sjuk. Värre än så. Allergin mot kakao, hon är mycket allvarlig. Den stör hennes magi. Och hittar vi henne inte... kan hon dö. Berätta mer om Alex. Ja. Yeah. Hej på er. Hejsan, hejsan. Jo, jag måste sticka iväg en kort stund. Men jag har lovat att bilen är tillbaka när Zoes mamma ska köra er till er audition, okej? Okay? Är inte du lite lång för deras ballettgrupp? Anala! Anala Mok! Anala! Kuru, det här är hopplöst. Nu har vi gått igenom hela trädgården. Vad ska vi göra? Åh nej, det är pappa. Det här är verkligen inte bra. Se till att din vän håller sig borta och städa i köket. Ingenting får vara kvar. Först reporna och sen det här. Det går inte att backa. Det var knäppt, konstigt. Körde jag på någonting? Nej, här finns inget. Måste vara kopplingen eller växellådan eller... Ja, jag får ringa verkstaden. Måste du verkligen göra det? Ja, bilen lagar inte sig själv, eller? Jag är snart tillbaks. Vackert. Självklart. Ballerinor, inta första position. Koreografi av Moa. Nu börjar vi. Nej. Det här duger inte. Ursäkta? Ett sånt här framträdande skulle väl passa bättre utomhus? I trädgården? I trädgården? Det skulle bli mycket mer dramatiskt. Dramatiskt? Superb idé! Flickor, vi uppträder utomhus. Var ska ni då? Vi ska uppträda utomhus. Men det går inte.
Det kommer snart bli regn och dessutom ingen av era solfaktor på eller hattar, så... Förlåt min extremkorkade syster. Ni kanske kan göra det i det där lilla huset. Garaget? Precis, det skulle bli så fint. Så länge man kan se trädgården. Den är så vacker. Pappa, du måste också vara med. Han vill inte Zoe. Det vill han visst, eller hur pappa? Pappa! Har du glömt bort verkstaden? Du skulle ju boka tid med dem. Just det. Så ni får göra det här inne. Annars så får pappa problem. Sila, vi uppträder inomhus. Hittade du henne? Jag tror hon gömmer sig för mig. Eller så är hon i koma. Ensam och osynlig. Det här måste lösas. Magi då? Nej, det är för farligt. Hon är i ett mycket känsligt tillstånd. Dessutom kan du inte ens ge mig rätt kläder till skolan. Vi måste ju göra någonting. Vi kan inte bara låta henne dö. Ja, det finns en medicinalurt som kan hjälpa, men den finns i Manjipur. Och då måste Anala ta sig dit. Vad kallas den? Manyptel. Det kanske finns här. Mamma! Var ska du? Titta till mina muffins. Nej, det är jag. Så vi ska uppträda, så det får du inte missa. Ja, känner du till en urt som Manyptel kallas? Nej, det tror jag inte. Kuru, jag trodde du skulle hjälpa mig med läxorna. Mina muffins! Alla är borta! Och jag bakade dem till Julia, men får mig aldrig bli belönt! Kanon! Värsta killen är på väg. Fungerar inte bilen? De får snart ordning på den där. Anala? Åh nej. Anala? Åh nej. Okej, säg inget till Kuru. Jag måste prova en sak. Anala, förlåt mig. Det var inte meningen att göra så. Anala? Anala Mok? Det måste finnas här någonstans. Jag vill kanske kunna få några pepparmintklubbor. Pepparmintklubbor? Är det helt sjukt? Hon blir nog lagom imponerad. Här är det. Förlåt. Fortsätt ni bara. Prinsessan, titta! Manyptel. Ingefära? Är det medicinalurten? Okej, men ska det här räcka för att bota en stor elefant? Det räcker långt med bara lite Manyptel. Men var är hon någonstans? Måste hitta henne. Jag tror att vi har gjort det. Flickor, kom med ut. Ni ska få se en sak. Det är kört. Anala är borta. Vi kollar baksidan. Vad var det för krasande ljud? Om ni bara visste. Kom nu. Hon är här. Känner du henne? Jag känner lukten. Skynda! Vi tar baksidan. Jag tror jag hittar henne. Hittar vi bara snaben så kan vi följa den. Hur lång tid tar det? En dryg minut. Vad var det för ljud? Vilket ljud? Ja, du menar det ljudet? Jo, jag råkade välta en soptunna. Vad var det? Vad? Det lät som en elefant. Det var definitivt inte en elefant. Jag tror det kom från framsidan. Vad var det där för ljud? Det lät som en elefant. Vinden. Om det finns ett vilt djur i närheten, är det klokt att utsätta barnen för sån fara? Nej, det är klart. Vi ska vara försiktiga. Försiktiga, ja. Kom.
Skosnörerna. Skosnörerna. Jag måste knyta skosnörerna. Vänta, skosnörerna. Men kan du flytta på dig, Kuru? Det här är verkligen konstigt. Jag svär att jag hörde någonting. Det var nog inget. Ska vi fortsätta plugga? Nej. Lusten försvann. Imorgon kanske. Du tar väl inte illa upp? Nej då. Det blir perfekt. Eller dagen efter. Vilken tjej. Det är någonting med Anna. Men nu måste vi iväg till er audition. In i bilen, flickor. Nej, älskling. Om du tittar här så ska du... Reporna är borta. Hur gick det till Alex? Du såg dem. Men jag såg inget. Kuru. Reporna, de var ju där. Jag såg inget. Och nu funkar det. Vi måste åka till bilen. Ja, jag får väl boka av verkstadskillarna. Prinsessan,